Ja, blommor. Dricka, sprit. Ja, jag vet inte, det är lite... Så, oj, det här borrmaskin. Så att du kan borra lite medan jag hämtar spriten. Kom och sätt dig. Så. Drick mera. Jag har flera liter. Så. Vad vill du göra? Porrfilm? Nej, jag... Krigsfilm? Science fiction? Haha! Titta, en Clas Ohlson-katalog! Här. Och så kommer porrfilmen. Sitt bara och ta det lugnt. Jag sätter in maten. Helstekt gris. Du är väl inte vegetarian? Nej, det var som jag skojar. Nej, jag tänkte du och jag kanske... Ja. Pang på bara, menar det är helt okej för mig. Vill du titta på filmen? För att jag kan ju ställa mig så här, du vet. Och så kan du titta samtidigt. Jag har stay-ups. Vad vill de ha egentligen?